En svensk man har hittats död i en lägenhet nära semesterorten Alicante i Spanien. Under måndagen larmades polis till lägenheten där mannen hittades död. En annan svensk som befann sig i lägenheten ska ha larmat om dödsfallet. Polisen kunde konstatera att den döde mannen bar spår av yttre våld och troligtvis blivit mördad. UD bekräftar nu att en svensk man gripits av spansk polis på tisdagen misstänkt för inblandning i det eventuella mordet.